Hej, hej. Ni får gilla eller kommentera om ni vill ha en follow me around på lördag. För då ska jag åka till Karlstad med Emily, min mamma. Och jag då ska åka och julhandla. Så ni får kommentera eller gilla om ni vill ha en follow me around. Och så får ni jättegärna kommentera vad jag ska göra för videos. För jag har helt hjärnsläpp. Ja. Det var den här videon, så hörs vi. Hejdå!